Först av allt så kan man väl säga att läkarna toppar, förstår man ju. Och det tror jag vi alla känner lite extra mycket för just det här året när vi har pandemin med oss i bagaget. Jag hade varit väldigt förvånad om PR-yrket hade hamnat i topp på den här listan med tanke på att hälften, kanske mer än hälften av Sveriges befolkning inte vet vad en PR-konsult gör om dagarna. Att man upplever att vi är en bransch som sysslar med något som alla kan, för vem som helst kan ju kommunicera. Men om man tror att vi gör något så tror man att vi manipulerar konversationen. Det kan också ha att göra med att lönsamheten i PR-branschen kanske inte är den bästa alltid, så lönerna kanske inte är lika höga som för de andra yrkena på listan. Det finns en tradition i branschen av att det är uppdragsgivarna som ska synas och inte konsulterna bakom. Så att det finns en bild av att det försiggår sig någonting i bakgrunden, någonting lite suspekt sådär. Något som ska säljas in med lite hästhandlarmetoder och så. Otyget tycker jag personligen handlar om när man just rör sig på en väldigt ytlig nivå. Och där man kanske kommer på en briljant idé för att det vore kul att leka lite med den och kanske få genomslag och kunna få en chans att creddas för det här. Men ta väldigt lite hänsyn till kundens egentliga behov. Men det är också ett underbetyg till branschen som sådan att den inte har kunnat göra PR för sig själv och lyfta upp sig själv och ändra den bilden. Det är ju vad PR-konsulterna ska jobba med egentligen, ändra bilder och saker och ting. Ja, men tillbaka till det här då med att vi har en kommunikativ utmaning. Det kan säkert alla PR-konsulter känna igen sig i. Att det är svårt att förklara och stå upp för värdet som vi tillför. Och det måste vi faktiskt bli bättre på. Jag tror att man ska ta tillvara på det faktum att många PR-konsulter jobbar ju med ideella saker vid sidan av. Det ser man ju i Almedalen. Det är många som gör saker som de brinner för faktiskt. Men däremot så tror jag att vi behöver bli bättre på att förklara att det inte handlar om manipulation eller spindokteri där vi vrider och vänder på människors åsikter och tankar, utan att det handlar om det stöd som man ger och att det ytterst handlar om att möjliggöra för alla att ta plats. Nej, men sen tror jag också att det är bra att vi är fler och fler PR-konsulter som faktiskt är ute och pratar i egna kanaler om vad vi gör, eftersom det också är upplysande för den del av Sveriges befolkning då som inte förstår vad vi gör om dagarna. Så vi ska fortsätta twittra alltså? Fortsätt twittra, snappa, tiktoka, instagramma, facebooka, linkedina, allt som finns.